Välkommen till det gamla Egypten, faraonernas land. Här får du delta i historien om en av de främsta civilisationer som världen har skådat. I en berättelse som omfattar mer än 15 århundraden och 2 dussin generationer. Du ska leda en släkt, generation för generation, från dess begynnelse i Egyptens förhistoriska tid, genom civilisationens gryning, fram till uppkomsten av ett unikt och mäktigt imperium, och sedan vidare. Din berättelse börjar längs Nilens stränder, i ett område som kallas Nupt, där en mindre sammanslutning av klaner kämpar för att nödtorftigt dra sig fram i den ogästvänliga omgivningen. Med dig som överhuvud blir din släkt ledare för denna by. Bra gjort! Genom att fylla dina medborgares magar med näringsrik mat och skydda deras hem från att brinna ner och störta samman har du hjälpt denna begynnande civilisation att ta första steget på historiens långa väg.